är det ljust. Hur länge har vi suttit på den här jävla skitstationen nu? Emily? Ha? Hur länge har vi suttit på den här jävla skitstationen? Alldeles. Typ in the middle of nowhere, typ Nastia Kakari. Vi har kommit typ såhär 10 minuter från Trivandrum och så har vi suttit här liksom hur länge som helst. Jo. Ja, film. Jo, det är helt sjukt. Ja, verkligen. Vi är i alla fall kan skämta lite. Och lukta på varandras väskor. Ja, de ligger och sover där då. Nej. Plus att det är en skitdag tydligen vi ska till. Nej, du. Det är skit.